Jag står här med Jens Engvall, VD på Nyfosa, som precis har noterats på Nasdaq Stockholm. Jens, vill du berätta lite kort om Nyfosas verksamhet? Nyfosa är egentligen precis sånt fastighetsbolag som Hemfosa var när det startades och delvis när det börsnoterades 2014. Vi är ett opportunistiskt bolag kallar vi oss, och det kan vara lite svårt att förstå, men man kan också kalla oss contrarian. Vi gör lite motsats mot vad resten gör på fastighetsmarknaden. Alla fastighetsbolag är väldigt fokuserade kring smala affärsidéer, och då blir det alltid så, alltid fastighet eller fastighetsbestånd som egentligen ingen vill ha. Vi kan också tänka oss att hjälpa till om det blir finansiella problem. Det är många diskussioner nu hur klarar sig bostadsutvecklarna den närmaste tiden. Vi har en stark balansräkning. Det skulle kunna vara opportunistiskt att engagera sig i den sektorn också. Men framförallt så är det någonting som behövs. Har vi så många noterade bolag i Sverige så behövs det något bolag som är opportunistiskt och går lite åt andra hållet. Det är liksom uppfriskande för hela branschen. Och varför ska man investera i Nyfosa? Man ska investera framförallt för att man tycker att det är en spännande idé. Man förstår att det där kanske kan vara väldigt lönsamt. Vi har en väldigt bra organisation. Vi gör allting in-house i huset. Transaktioner, juridik, finans, ekonomi. Vi kan vara snabba, effektiva. Vi har lång erfarenhet trots att vi är ett nytt bolag idag. Och sen i slutändan när vi har vuxit lite grann som vi vill, då ska man tycka om utdelning, för det kommer att bli ett högutdelande bolag. Tack så mycket! Rewrite tomorrow.